PO det där. Som fan att han gjorde. Det är inte en nab. Jag hade spelat på andra singleplay tidigare idag. Singleplay värre tidigare idag så. Fan, jag inte till med kobestan. Så då körde jag på. Vad heter det nu? Peaceful. Fredlig. Och hade jag glömt sätta tillbaka till Hard som jag körde på, så genererades mina liv tillbaka, men inte hungern. Nej, så snäll är inte moder natur. Hårda regler som gäller här. Så jag tänker gå fram för min flash, jag vet det för dem. Just nu tillräckligt för en ugn. Oops. Så vart ska vi ställa den då? Då. Så ska vi gå, vad ska vi göra då? Pimpa mitt hus. Kör lite pimp my house eller kanske gå på jakt. Solen går ner! Oh, gris! Gris! Oh shit, fel. Kickling! Där är Satan's minion. Vad fan? Åh jävlar! Kan jag kasta ägg på honom? Fuck you. Fuck you, jag har ägg. Tillägg. Som fan. Shit, på den här lilla resan nerför kullen. Nära på att. Eller det var ett stort misstag. För mig. Jag har bara gått helvete när han. Spinner kom och tog honom bakifrån. Tog mig bakifrån. Nästan. Skit på mig i alla fall. Ja, det var min hunger. Alltid så när jag går hungrig och så liksom att ta skada tror jag. Så spindel hoppar på mig eller en skelton skjuter. Kyckling! Fort! Jag behöver kyckling! Åh, oh, tackar! Hello! Vad är det? Vad ska jag göra? Jag måste försvara min fästning. Jag har inga fler ägg att kasta. Man försöker ta sig upp. Stjäla mina kronjuveler. De är säkert förvar. Åh, Mr. Creeper. Är han ensam? Åh, stackars han. Shit. Glöm att starta min timer då. Så jag tänkte inte spela in för länge. Ska försöka hålla ner tiden till en kvart, för annars tar det satans långt till att ladda upp. Och nu har jag märkt. Det där kommer tillbaka snart. Jaha, men jag är ledsen för det där. Ska inte ske igen. Jo, det kommer ske igen. Men jag tar så. Jag är inte redo för att möta alla hemska saker som finns där nere. Oh, kolla! En lång kille, jag ska inte titta på honom. Oh. Nej. Helvete. Säg inte att han kom hit. Jag är inte redo för att möta han än. Ja, han står bara där nere och latchar min. Jaha. Nu ska han väl ha det. Okej. Det här blev jättefint. Det är matvarja. Nähä. Jo. En creeper är säkert god att äta. Oha. Kom igen då. Kan inte bättre en nab. Och snart kan jag chanta. Locka ut skelettet. Så han brinner till döds. Ha, jag missade.
jag inte skjuta. Åh, en grotta. Och det är inga facklor. Vad gör jag mer? Jag slaktar den här grisen. Sen går jag med facklor. Åh, shit. Alltså lockljud på Minecraft, för annars blir ja. Ja, men så när grisen dog lät som en zombie bakom mig. Eller framför, jag vet inte. Och här hade vi en till gris. Så här. Vilken snål jag var. Då Sundberg grisen gav mig ingen kött. Tänker jag inte på dem. Fattiga och hungriga. Som behöver mat. Okej, facklor. Facklor behöver vi pinnar. Nu har vi gott pinnar. Åtta gånger fyra är lika med 32. Haha, jag kunde det. Nu kan vi utforska grottan här nere. Oj, hej. Le parkour. Så, då var den utforskad. Passa på att slakta en kyckling. Wow, wow, wow. Då var det lugnt. Man måste hacka inbott och... Wallhacken som den kunde ju se mina hjärnor var runt hörnet. Oho! Oj, oj, oj. Oh, där skett jag på mig. Nej, men vad gör han? Ja, jag ger mig en CD-kiva. Nej! Fick ju. Aha. Var är Felix? Var är jag? Ditt ut! Oh shit, jag dör ju nästan. Nu har jag redan avslöjat mig själv. Vad mitt riktiga namn är. Men jag tänker inte säga det igen. Har ni inte lyssnat så skiljer själva. Och ni får inte spola tillbaka. Det är mot lagarna. Sen vi kan ju se sen eller ingen. Oh shit. The Walking Dead are coming, oh my god. Vilken bra zombie-imitation. Jaha, den här tog slut bara sådär. Det är kol. Kan börja gräva här. Så, då är detta min officiella gruva. Nu. Vanligtvis i mina gruvor brukar jag bara gräva en gång rakt ner till bedrock och där nere vid bedrock ungefär så gräver jag massa tunnlar. Och där hittar jag massa diamanter. Eller så stöter jag på en grotta och går runt i den och går vilse. Alltid trevligt att gå vilse i grottor. Och så måste jag ju bygga ett hus också. Ja, tusan, jag är hungrig på riktigt. Åh, nu ser massa mat. Jag har fel på min mage. Åh, långsamt det går att gräva. Så var med att på en annan server brukar jag spela på. Så var med att ha en hacka med F4 eller 5. Så går en diamanthacka. Nu går det ju skitfort då, hacka. Det går ju supersikt. Så, det räcker. Upp och iväg. Ej du! Vad gör du? Ska jag slå dig på käften? Jag slår dig på käften, varsågod.
Den fick en sån teg. Ursäkta mig. Ursäkta mig. Flytt på dig. Skynda, skynda. Får det är kö. Skynda. Stressa, stressa. Kom igen, det är kö bakom dig. Ser inte det? Just det. Ska jag bara hoppa ner och dö så där när det är kö? Kan jag skynda på istället? Jag behöver mer trä också. Får springa iväg och hämta en... Hugga ner trä och skaffa några träsaplings också. Närmsta trädet där. Hämta några björkträ också. Hade jag inte sapling där uppe? Nej, jag vet inte. Nu är det för sent att... Vi ser uppåt igen. Jag kunde ha gjort en hacka. Där uppe några... Ingen idé att vända om. Låter som en spindel här i närheten. Jag vågar inte vända mig om. Jag står och tittar där. Jag måste. Oh, ingenting där. Det är ju läskigt. Nej, jag bara väntar på saplingen regnar ner. Oh, jag har en säpling. Vanlig säpling. Kan inte spindeln vara tyst? Jag försöker hålla en konversation här med träden. Och mig själv. Ingenting. Ohoj. Den där. Och där uppe ligger en fin liten sapling. Då går vi med hadyrian här. Ägg. Med gosta ägg. Bra kycklingar, lägg ägg. I morfars skägg. Då blir han glad. Nästan, så här ja. Snart uppe. Och här är vi. Tar vi odlar några träd här. Hej, vad gör du på min farm? Ja, bra. Dansa ner för berget. Dansa. Så roligt ut när man snurrar runt. Bara... Och jag benmjöl också. Eller banemil som det också kallas i. Som man säger i Amerika. Fixa där så finns det. Puff. Puff. Magi. En yxa vore bra att ha. Har ingen yxa, ingen yxa, nej, ingen yxa. Mer trä. Sådär ja. Åh nej, det blir natt igen. De levande döda kommer komma igen. Mr. Krepper kommer komma. Explodera. Så kanske är de där. Campersarna. Hackersarna. Inbottnarna. Krypskyttarna. Kommer och kör upp en pil i bakskallen. Ni trodde jag skulle säga arslet, men det gjorde jag inte. Haha. Realistiskt är det. Nu är vi trä. Det är bara att njuta av utsikten sen när trädet faller upp i vitar. Så, nu... Vi hast ein sapling. Ein sapling. Nu börjar jag prata tyska. Man kan inte ens tyska. Kan man spanska. Knappt ens det. Ja, det får duga för dagen. Jag avslutar denna episod med att säga
god natt. Alltså god natt. Ja, tusan. Får vi stå på sängen och sova? Det är ingen som har satt upp den regeln. Ja. God natt.